till dig. Jag är vaken. Är du vaken? Ska du med? Ja. Okej. Kom. Ja. Kom då. Ja. Ja. Jag är vaken på förskolan. Ska du vara på förskolan? Ja. Okej. Jag ska gå på förskolan. Ja. Morgon. God morgon. Varför det då? God morgon. Är ni redo? Nej, men ni vet att idag är det torsdag. Och då ska ni på skolan. Och vad ska vi göra sen? Åka skidor. Ja. Vi ska ju till husvagnen sen. Men då måste ni göra det ordning. Två. Två, ja. Ja, du hinner. Du får vara på fritids. Vill du vara på fritids? Ja, jag vet. Du gillar fritids. Ja, men vi kommer ju åka då när skolan slutar idag. Du får ta med och måla i husvagnen. Istället. Mm-hmm. Men du kommer inte hinna packa. Jag får få banan. Jo då. Ja, vi har banan. Ja, titta. Hej, hej. Välkommen. Vänta, vart är banan? Ja, vart är banan? Där var banan. Var banan där? Ja, där borta på vid spisen. Va? Ja, men vid spisen är det. Vi kommer ju inte på kåren. Vi kommer enligt om telefon. Ser du min? Vad gör du? Det var Ture. Ja, det var Ture. Ska Ture tackla på sig då? Och Birk. Ture, han tar min tandborste. Ja, Ture, du har ju en annan tandborste. Ja. Jo, Ture har tandborste. Ja, det där är Signes. Det är min. Jag börjar borsta mina tandborste. Tackar. Kan jag ta tagit vatten på den? Den har vatten. Kan jag ta vatten? Jag hjälper dig. Jag ska komma nu. Ska du akta? Ja, ser du. Nej, men det står nu ska jag ha något. Nej, jag kommer inte till att kina. Ner. Ska du hjälpa borsta? Ja, jag hjälper dig. Oj, just det. Ja. Och du tappar skorna. Och jag säger, jag ska hjälpa dig alldeles strax då. Okej, ja. Nu tänkte jag säga hej och välkommen till dagens vlogg. Idag kör vi en endagars vlogg. Det är torsdag och vi har en. Är det här som låter? Det är leksak. Ja, det är så mycket att låta det här. Den låter alltid. Ja, det gör det. Den lät inte. Han får ta hem den. Den lät inte när jag sov. Okej, det går inte att stänga av den eller? Nej. Jo, nej. Ja, jag vet inte. Det är torsdag idag och det är en helt vanlig vardag så att säga. Med allt vad det är. Och jag... Ja, kliva upp och ska göra ordning barnen. Så är Nils och Signe till förskoleklass. Och Birk och Ture ska till förskolan. Alexander, han var uppe tidigt för han skulle på praktik. Han skulle åka med någon lastbilschaufför. Elliot och Moa, Isabelle. De har inte klivit upp än. Klockan är nu 6:50 tror jag. Och de kommer väl... strax upp dem också. Det brukar vara så att jag missar dem på morgonen för att jag åker lite tidigare så där. Ja, så ser det ut och nu hann vi kanske inte riktigt med. Jag tänkte jag skulle visa så här för att komma iväg smidigt. Så handlar det om att vara förberedd hela tiden. Vad är det, Nils?
Nej, jag ska hjälpa Ture. Nils är redo, han är på väg ut. Och nu ska vi se här. För det här med att vara förberedd. Ni håller på att borsta tänderna, så jag ska hjälpa er att borsta klart dem strax. Men varje kväll så lägger vi fram kläder här. Ja. Så att alla har. Det ligger 4 uppsättningar kläder. Ja, men och nu har ni tagit på er dem. Ja, jag har tagit på er. Yes. Och så måste man se till så att de här skorna står framme. De brukar stå här. Ja. Eller hur? Mm. Och så hänger din och Nils ryggsäck ovanför där. Och min. Ja, du och Nils hade era där. Och så måste man packa dem om det är något. Och igår behövde vi inte packa för ni hade inget idag. Men annars... Varför? Det var en skola. Ja. För du hade inte dem där. Nej, nej, jag har hängt upp nu för att Nils och Signe har börjat förskoleklass och behöver ryggsäck med sig. Nej, och igår då hade ni ut idag. Då hade vi packat då så att ni hade klart för det. Så att de var beredda. Ja, det var igår, precis. Men, då skruvade vi fast. Ja, där skruvade vi fast. Där, ja, bra. Där skruvade vi fast. Ja. Ja, den har fastnat på väggen. Här i alla fall då, och vidare så har vi då, så måste man se till så det hänger. Jacka till, ja, nu åker Nils overall, men jacka eller overall då till Nils, Signe, Birk och Ture, så att allting är i ordning. Och så vill man ha koll på om han är mössor och handskar och sånt. Ja, precis. Du har kollat upp så du har det. Hej. Ska jag hjälpa dig att borsta? Ja, det är väl bäst. Du ska göra klart här så att vi kan åka och lämna er på fritids och förskola. Hej Birk. Bananas. Ja, vad är det då? Titta mig. Jo, här! Han har en banan redan. Men vad är det här då? Ture, stå. Nu är det klart. Stå. Ture, det är klart nu. Ska bara sätta tofsen här. Ja. Och jag är också redan klar. Jag ska min flätta jag hade igår. Och den är nu. Så? Tre, två, ett, nu. Jag vill bara åka nu. Lyssna. Jag vill inte åka. Det är så otroligt vindorna. Ja, det får jag ta den. Äckligt. Det får jag göra. Så nu ska vi åka. Den är gula. Så ska vi rycka. Vi tar den där svarta där borta. Kom nu då. Och ni är redo? Är du klar? Hej. Ja, din ryggsäck ska du ha, ja. Precis. Här har vi ryggsäcken. Varsågod. Hej då, Ture. Varsågod. Hej då. Hej då. Ha en bra dag. Hej då. Ses sen då. Ses sen. Ja, hej då. Ja, och vi åker vidare. Du käkar ett macka och har en banan. Så du äter banan också? Ja. Ska jag hinna det nu? Kanske. Då är Nils och Signe lämnade vid skolan. Och Ture och Birk och jag kvar. Nu som ni såg när du så äter Birk en macka, Ture också en macka, det är sånt här rån med ost på. Det är så här att varje morgon så behöver de något att äta innan vi kommer iväg. Och det här är ju Nils och Signe, de brukar säga att de ska inte ha något för de äter på fritids.
Och det gör de ju om en liten stund, så att det är väl lugnt. Birk och Ture, de äter ju också på förskolan frukost, men de ska ändå ha någonting innan, det är sådär. Ja, så då får de äta det. Så tar de med sig det i bussen. Frågan är också, kommer någon gång om jag inte äter innan jag tränar? Men jo då, det gör jag. Här har jag macka och banan med mig, så att det tar jag och äter på vägen till förskolan nu. Sådär, så att jag sen ska ha någon energi att träna. Nu åker vi. Tjenare mannen! Då är vi framme. Jo. Nu ska vi gå in på förskolan här. Så jag sparar den. Ture, han har gått redan. Eller han är ändå där borta. Ja. Han ska öppna. Då var barnen lämnade. Och jag ska köra ett träningspass. Min friskvård, så att jag här nära och bra går in på gymmet och kör en timme här innan jag åker hem. Så det där var en timmes träning det. Och det är ju fantastiskt att börja dagen med, tycker jag. Jag håller på att träna för Vasaloppet, det vet ju många. Och då krävs det en del träning för att kunna klara det på en hyfsad nivå, så att säga. Och nu känner jag mig nöjd med det här. Det återstår en dusch och sen åker jag hem för att se vad vi ska ta tag i där. Så, hemma, och här verkar det vara någon slags aktivitet som händer. Här borta har vi Erik i förrådet. God morgon. Så här verkar det vara lite aktivitet. Ja, det är bra. Packpåsar ser det ut som man hämtar, kan det stämma? Ja. Just det. Vi har ju haft sälj-live 2 dagar i rad. Och nu kommer jobbet efter det. Att få ordning på allting, packa det och skicka det. Så att, ja. Börja med några. Ja, då kör vi. Och här har vi också nattlinnet. Med Linda. Eller var det torsdagsklänningen? Ja, det är torsdagsklänningen. Ja, precis. Det randiga, det är lite mer åtärliga. Det är lite finare. Ja. Den har några hål. Ja. Den börjar bli så lite vit. När köpte du den här till mig? Du köpte den till mig kanske 2014.
Ja, precis. Det måste det vara. Typ 2014 köpte jag det där. Så att det där nattlinnet började vara 8 år gammalt. Och värdanvänt. Det är en klenod numera. Men nu kan jag inte sitta där liksom. Nej, det kan du inte göra. Det är klart. Så, hur går det här då? Ni har inte berättat vad ni gör. Ser jag direkt när jag kommer hem. Nej. Okej. Okay. Då tar vi det därifrån. Ja. Ja. Så, då får du berätta vad har ni gjort idag. Nej, men vi jobbar på kontoret idag. Eller Erik vet jag inte vad han gör. Men jag... Nej, jag har ju redan listat ut vad Erik gör. Han hämtade ju packpåsar. Ja. Men annars vet jag inte vad han gör. Men jag kan bara prata för mig själv. Jag håller på och styr upp det här som jag sålde igår på liven. Ja, precis. Gör jag. Så nu håller jag på att packa det. Jag försöker skicka ut mejl till alla. Och väger och ja... Precis. Det här är ju liksom inte det roliga delen. Det roliga är att sälja. Du har liven och bara köra och sälja och ja, grejer. Och så ser man, alltså kolla här bordet så vi vänder oss hit. Och det här, det är det vi har sålt på livesändning. Det är fantastiskt bra. Jättebra saker, alltså våra begagnade saker kommer till användning någon annanstans istället för att vi bara ska slänga det. Alltså, jag vet inte. Det är så här, ofta är det svårt att veta vart man ska göra av saker. Tycker jag. Så här, vi har en påse med strumpor. Vart ska vi göra av den här påsen? Ja. Alltså hade vi inte haft sälja så hade jag slängt den. Ja, precis. Och nu är det någon liksom som får köpa det för en billig peng och så är det bra så. Ja, som tänker att nu har jag förskådde strumpor i ja. År framöver här. Liksom. Ja, men alltså för annars också, man tänker en påse strumpor, det är inget man kan lämna in till Röda Korset. Man kan, alltså vi kan inte göra någonting med det. Nej, jag hade ju slängt det. Ja, det är så. Så att nu är det bra. Jag har lämnat in sådana klädinsamlings... Ja. Alltså, så att textilinsamling... Ja. Det vet jag många tips om, att om man har kläder ja. Så kan man lämna in typ på H&M eller Kappahl eller så. Ja, så precis. Man... Men då blir det ett så stort projekt för oss, för vi har ju inte det här. Ja, vi... ja, precis. För det jag skrev till dem också, att ja. det där är ett problem. För då skulle vi, jag skulle säkert kunna samla ihop grejerna. Ja. Men sen när vi åker så kommer jag ändå ha glömt. Ja, men alltså det är ju så. Vi har ju inget H&M eller Kappahl. Det är 10 mil till närmsta. Ja, jag vill ju inte vilja ha liksom en påse stående i hallen mitt i för att vi inte ska glömma den om 3 veckor när vi åker in till stan. Nej. Så att det är lite för stort projekt för oss. Ja, det är det. Så att vi har löst det så här och du tycker det är väl. Vi har ganska mycket som ska rensas ut, både kläder och saker och allt möjligt i vårat hem. Alltså så. Och då är det här ett bra sätt att göra det på. Vi har ju också testat att lägga ut och sälja på lokala och köpa säljsidor. Men det liksom, funkar liksom inte så bra. Nej, det blir för liten. Alltså för liten. Ja, orten är för liten. Ja, det är för, alltså det är, för lite ja. Folk för att liksom ja. Passa. Ja. Precis, så ligger vi till just nu och jag tänker så här att det, klockan är 9:30 och det är dags för förmiddagsfika, i alla fall för mig. Så, har ni ätit frukost eller? Ja. Ja, precis, alldeles nyss eller? Ja, ja typ. Ja. Men då tar jag ett litet förmiddagsfika nu medan vi jobbar på med det här. Nu har jag köpt den för 100 kronor. Ja, den väger 398. Plus 150 kronor. Om inte någon annan sagt det så ska jag till Solberg och vara där under helgen igen. Men det är kul det. Och nu ska jag köpa schampo till Linda. Det är inte det roligaste. Jag köper alltid fel. Oavsett vad det är så... Jag kan ta varandra igen. Ändå så blir det fel. Så här blir en utmaning. Så jag får video. Får skicka medlande. Bilder. Är den här? Här? Jag kör alltid fel. Oavsett vad det är. Ja. Så ska vi köpa några andra grejer. Tandborstar och grejer. Som ska ha till husvagnen. Men schampot är ju. Mörker tal. Mörker. Det bästa är med vanlig dubbeldusch. Här har vi då skörden av morgonens arbete. Det blev ett gäng paket som ska iväg med posten. Det är inte så många faktiskt som inte har svarat utan ja, det här går bra det. Nu ska det här iväg och vi lägger liksom det jobbet åt sidan för idag. Vi behöver gå vidare i livet nu tänkte jag säga. Vi har nu
Vad är klockan? Halv tolv, lite över halv tolv. Erik är på dollar och handlar några grejer. Linda ska klippa mig nu. Och nu ska vi se om hur det här blir. Om det blir så där som jag tänkte med den här bilden på den där snygga killen på TikTok då. Ja, du kan bli den där snygga killen. Kan jag bli den där snygga killen på TikTok? Ja, vi får se hur det här artar sig. Men en klippning, och då behöver jag ju skölja ur håret eftersom jag var dum och hade i vax. Smart. Jag som har duschat en gång idag. Nåja, det behöver göras. Och sen ska du skulle duscha. Jag behöver raka mig. Vi behöver komma in i bra rutiner igen. Vi får se om det går. Sen är det här med packningen. Jag vet inte hur vi ligger till där. Vi ska åka och handla om 20 minuter. Och då ska vi ha både skift och så äta lunch. Ja. Om du är för rolig då. Då ligger vi efter i sådana fall, kan jag tala om. Vi får jobba kapp lite då. Ja, men vi ska ha handlat klart till halv två, tänker jag. Och det kan inte ta mer än en halvtimme att handla, för jag har till och med gjort en lista liksom. Ja. Ja. Då är det lugnt. Så, nu har jag varit på dollar. När jag skulle handla. Fram på dagen så väntar. Där jag skulle köpa shampoo. Och ett sms räckte. En bild. Och jag hittade dem. Så blir det inte fel. Perfekt. Lite tandborstar och grejer som skulle med. Så nu ska jag bara leverera några såna här till Moa. Hon skulle ha det till skolan. Så att nu ska jag dit och lämna dem. Sen är det raka vägen hem igen. Och packa mer saker. Mm. Är du redo? Ja, frågan är om du är redo. Nej, det vet jag inte. Vi får se hur det blir. Har du koll på det? Men sen så vet du ju att i värsta fall så är du inte så rädd om håret. Men har du blivit det nu? Nu har jag ju för en gång skulle bestämt mig för att göra något annat. Så nu är jag skitkärna. Jag ska försöka, men om det inte går så växer det ut. Håret växer ganska fort, så det är lugnt. Om det skulle skita sig totalt så kör vi rakhyvel och polermaskin på slutet. Ja, eller ja. Ja, så illa hoppas jag att det inte blir. Nej, det hoppas inte jag heller. Men får vi se vad det här före. Och så får vi se hur bredden av fluff ska bort. Ja, tack. Har du koll på det nu? Nej. Har du koll på det så fyr? Nej. Ja, jag får veta att det är så att du har lite kort tillbaka eller så. Nu ska Linda fixa sitt hår här. Hon ska torka det, hon ska locka det, hon ska fixa sig, sminka upp sig lite grann. Det är ändå här ni. Har jag snott i sån här borste till ögonskugga? Absolut. Ja, vet exakt vad det är för något hon pratar om nu. Vad är det? Jag bara undrar. Mm. Nej. Men jag lämnar plats åt dig istället. Ska du fixa det? Ja, du ska fixa allt det där sa nu då. Ja. Jag ska få blåsa håret till att börja med. Men vi har inget uttag i badrummet. Nej, det har vi inte. Mm, men nu ska ni få se här. Linda kör en tutorial på hur de fixar sig. Ja, jo, precis. Jag har en väldig rutin. Ja, jo, men du har ju det. Hur är din rutin då? Knut på huvudet. Sen är jag helt naken för jag har inga ögonfransar kvar. Nej, precis. Jag har inga fake ögonfransar, inga heller. Ungefär typ så. Typ så illa är det nu. Ja. Ja. Jag har några fake kvar, men de har jag klippt om ni ser att det är något som är Har du en mascara ens? Ja, jo, men det har jag. Kan du testa? Jag försökte för en dag sedan, vi ska se hur det går. För det finns liksom inte så mycket att måla på. Nej, det får liksom måla i luften. Ja, så det var det mest kladdigt känns det ut sen, för att eftersom jag går fram så är det 2 millimeter långa. Ja, nej men ja, du får väl göra det du kan då. Mm.
Ja. Nej, och nu överdrev jag lite grann. Linda brukar inte ha den rutinen jag just berättat. Utan Lindas rutin är mer så här, ja men jag sätter upp knuten på huvudet. Det är inte jag fixar mig, jag plattar det, jag lockar det, jag fluffar det. Nej, inte varje dag. Jag hade ju en liten period där jag var lite duktigare på det där. Jaha, gick... när var den då? Ja, men för någon vecka sedan. Det var... Men... den här är ganska tung. Ja, man får inte slåss. Nej, jag tänkte kasta grejer. Ja, man får inte kasta. Nej. Nej. Nej, men jag har ju ändå liksom lite grejer här. Ja, du har ju det. En IKEA-plåspåse till grejer. Ja, ser ut som, så här, ser ut som flyg. Alltså, du ska inte flyga. Ja, man stoppar grejer i en påse. Ja, men alltid redan ja, liksom. Det är så här, jet set Linda. Jag har det här är din parfym, va? Ja. Så ofta använder jag parfym. Ja, så, den här men... var ju med till husvagnen för någon vecka sedan. Just det, när vi var på Lasse Stefans. Ja, precis. När vi skulle piffa oss. Ja, och sen, ja men jag har använt den efteråt, det ja. Ser man. Jag har tagit upp den här. Ja, du har det. Ja, men yes. Ja, men jag har en mascara också. Mm. Det var ju flera månader sedan, några år sedan jag använde den där, så vi ska se om den lever. Mm. Ja. Nu ska jag gå och låna ett uttag och det här. Du går dit så går jag in där och ser vad jag kan göra. Sätt att säga, jag har ingen jävla aning. För det var väl det här menade. Ja. Ja. Jag är klockan är nu 12.46 och här är min nya frippa, va? Linda, blev du nöjd med klippningen? Jag vet inte. Det är väldigt så ovant liksom. Ja, jag vet. Det är ingen större skillnad egentligen. Inte jättestor skillnad. Skillnaden är att du inte klippte lika mycket den här gången. Nej, det är väldigt lite, ingenting alls. Nej, precis. Men, ja. Ja, jag vet inte om någon ser sig lite längre på den sidan. Ja. Jag skulle kanske klippa lite högre upp. Mm. Alltså just där, åt örat. Ja. Jag vet inte. Ja, jag vet inte alls, men vi testar oss fram lite grann här. Nu har vi det så här en dag eller två, så får vi se. Sen kommer jag med mössan och hjälmen. Ja, precis. Nu imorgon då drar jag på mössa och hjälm så att det syns inte, så får man ju liksom se. Nej då, men det känns ju fräscht och snyggt att testa någonting nytt, eller? Så där så får man se det. Där kan man ju utveckla den här frisyren. När jag tänker att det ser lite längre. Liksom så. Jag känner att alltså, när det blir så långt upp på, då får jag så här mikrofon... Mm, men det är där man måste jobba med och göra någonting åt det, liksom inte bara ha det. Mm. Så, utan jag ska kolla in den där snygga killen hur den har. Ja, nej men så, jag håller också på att laga lunch nu, det blir omelett. Och du? Försök styra upp maten så att vi inte ska få själv. Av mig alltså? Ja, jaha. Jag har fått det varje vecka nu. Packningen. Hur det går med packningen? Det fattas ju det här och det här och det där, ja du vet. Men maten håller du på att styra upp där. Och Mr. Erik här. Är tillgänglig.
som ni hörde nyss kanske när jag pratade om att han är tillgänglig. Det var ett väldigt fint sätt att säga att jag vet inte riktigt vad jag gör. Ett helt nytt sätt att säga det på. Bra, Erik. Så Erik är tillgänglig och du hantlangar liksom där du behövs. Och just nu så är det Linda som behöver hantlangning. Jag försöker styra upp det här. Vi ska inte behöva handla mer. Alltså vi har ju saker, så jag försöker styra upp vad har vi. Och ja, vad ska exakt. Vad finns i matkällan och kylen och frysen och så vidare. Så plockar vi med det vi har och så handlar vi så lite som möjligt. Och vi har inte så gott om tid på oss egentligen. Hur blir det här? Vi måste äta, men jag tänker vi behöver på affären. Ja, vi måste på affären. Så då kommer planen bli så här att vi, allting är packat för övrigt. Ja. Ja, då åker vi, Erik släpper av oss på affären. Han åker och hämtar barnen på förskolan, han hämtar upp oss på affären. Vi hämtar Nils i sig. Alltså någon sån tågordning måste det bli nu. För jag har sagt till förskolan 13.30 och det är 40 minuter typ dess. Ja, men det blir lagom. Vi ska vara på affären då och hämta upp oss när vi är klar. Yes, så då har vi en plan. Ja. Vi ska sitta allihopa. Nej, alltså vi måste ju inte vara där ute på förskolan och häcka allihopa. Utan det är att man alla är på affären. Nej, det behöver inte heller alla vara. Nej, utan det räcker. Det blir smidigt om vi delar oss. Vi har ju olika arbetsuppgifter, uppdrag och förmågor här. Så att det blir bra. Ja. Snyggt. Ja. Då jobbar vi vidare därifrån. Då var det dags för den lilla postningen här. Ta-da! Så, nu far era paket iväg. Och skulle jag ha med mig något? Nej? Nej, det är själv. Ja, okej. Okay. Då åker du och hämtar barn och så syns vi här om en stund. Yes. Handlat och klart och Erik har hämtat upp oss igen på här taxibussen vet ni. Nu är vi på väg att hämta Nils och Signe. Det är sista anhalt innan avfärden. Ja, precis. Så är det. Så att, vad är klockan? 5:14. Nej då, då kommer vi. Fast det här är bra. Nu kommer bussarna ha åkt innan vi kommer. Vi brukar alltid bråka med dem annars. Ja, det är inget bra när vi kommer 5:02 och så kommer alla skolbussarna samtidigt. Så nu är det mindre folk, inga bussar och då liksom rullar vi in lite snyggt. Och vi är ändå tidig. Alltså de har ju tid till 3:45 egentligen. Ja, alltså, vi är inte sen så. Nej. Utan sen i vårat. Bara i våran tankevärld så är vi sen. Men det blir bra, då hämtar vi dem och drar, ska jag säga vilket skick de är nu då. Vilket skick de är. Ja, men de vet att vi ska åka, men det brukar alltid vara så här. Är min telefon laddad? Jag har inget internet. Jag glömde packa det här. Jag har inget diadem med mig. Min tyllkjol. Och så är det igång liksom. Tyllkjol är nästan viktigast så här på vintern. Ja, den är ju för att ta något viktigt exempel. Hur som, vi är framme vid skolan så nu ska jag ta och studsa iväg och hämta de här. Vi har kommit fram till Solberg, vi har packat in nästan alla grejer där de ska vara. Det blir alltid lite kaosigt så här från början när man kommer, när allting ska in och allting ska liksom hitta sin plats och sådär. Barnen där borta ligger och kollar på någon film för sjätte gången. Bruno. Det heter, gången. Ja, vi har försökt få lite ordning. Ture var väldigt få skulle fylla vatten, så Erik och han har åkt skoter ner och hämtat vatten och på i husvagnen. Och nu är de ute och skottar, så jag tänkte faktiskt skicka ut er till dem. För här inne ska vi bara försöka tacka oss. Det kanske händer mer här ute.
Erik? De vill vara med. Tja. Jag är ute och skottar. Ja, Ture. Nu är Ture. Jag är uppe och skottar. Japp. Går det bra? Går det bra, Ture? Gör du en soffa? Ja. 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 Gör en tunnel? Okej. Okay. Mycket snö. En liten plats. Ha? En liten plats. Ska du göra, Ture? Ja. Ska du göra? Är det härligt, Ture? Ja. Är det härligt här? Är det roligt här? Ja. Är det roligt här? Mm. Ja. Så, lite mys. Myseld. Några lampor. Sen ska vi grilla imorgon. Tomten. Åka så. Ja. Ska du åka skidor imorgon? Ja. Ture. Ska du åka skidor imorgon? Ja. I helgen. Ja, det ska vi göra. Åka skidor. Ja, imorgon. Ja. Och kanske imorgon. Ja. Äta frukost först. Och sen ta på pjäxor. Ja. Sen kan vi åka skidor. Va? Sen kan vi åka skidor. Där åker man åka lyften. Ja, där åker man lyften. Stämmer det? Ja. Det stämmer. Vi är med oss en ny sele till dig. Ja. Ja. Jag kan åka till jag är med. Ja. Snart kan du åka själv. Jag kan åka själv. Ja. Pruttar du? Ja. Kväll. Vi har ätit våran tacos. Vi har... Vi kör ju torsdags tacos. Ja, som är precis. Det gör vi ju. Det är torsdag, det nya fredag i vårt liv, så då blir det ju så. Ja, vi har ju inställt två lördagar istället. Det är inte så dumt, va?
Nej. Det är fantastiskt med två lördagar. Så imorgon har vi lördag och sen har vi lördag igen efter den dagen. Ja. Sen kommer söndag, men det är inte riktigt en söndag heller. Utan vi brukar ju nyttja söndagen som om det vore lite lördag. Ja. Alltså jag blir inte stressad av alla de här som börjar åka härifrån vid 12. Faktiskt. De liksom skyndas upp, röjer av och sen drar vi. Ja. Wow. Och vi kliver upp, vi är ute och åker skidor och vi njuter av vädret och grillar lunch och åker lite skidor igen. Och så vi kommer härifrån kanske vid 3. Ja, precis. Någon gång då börjar vi ju liksom packa ihop och så åka. För då är vi ensam liksom kvar. Ja, det är vi. Vi stänger campingen nu för helgen. Alltså ungefär så känns det som då. Men ja, så är det. Man är olika. Mm. Men vi gillar att nyttja hela helgen. Så är det. Ja, annars så. Barnen är lagda. Vi har stökat undan. Och klockan är 8:30. Linda äter morfargodis. Av någon anledning. Vi kan hitta dem där hemma nu. Vi är inte så att vi brukar köpa dem där. Werthers original köper vi aldrig. Men det här, du berättade vad storyn var med det här. Ja, men alltså jag och Isabella, när de spelade in för SVT. Så var jag och Isabella och handlade ju på affären. Mm. Och sa de till henne att låtsas man ska köpa godis. Ja. Och då var de här närmast. Hon rök åt sig en påse med Werthers original. Och så skulle vi egentligen bara hänga tillbaka dem. Men ja, det just gjorde vi inte uppenbarligen. Så nej, nu, här är de. Precis. Måste hjälpa till att äta upp dem. Jag vet att Werthers original då på grund av en tv-inspelning. Precis. Ja, nej, men det är okej. Jag gillar dem ändå fast jag köper aldrig. Nej, men de är goda. Det är inget fel på dem. Så. Sen är det bra med sugegodisar. Ja, de räcker länge. Man behöver inte äta så många. Nej, man behöver inte trycka i sig en hel påse. Nej, man behöver inte må dåligt efteråt heller. Liksom. Nej. Tänkte du på mig? Bra idé. Ja, men du köper ju alltid lösgodis. Ja. Och då är det lätt att äta, för mycket. Ja, det är det faktiskt. Det är bättre sånt där. Ja. Men nu tror jag att vi ska runda av den här dagen. Ni skulle få hänga med på en endagars vlogg och nu har den här ena dagen gått liksom. Ja. Ja, det var vad vi, alltså, vad vi gör en helt vanlig torsdag då, nu för tiden. Så ser den ut ungefär så här. Mm. Ja. Bra va? Men ni kommer väl få hänga med oss här i hörn igen. Kom ihåg att det är livesändning i morgon och lördag. Bara den andra lördag. den riktiga lördagen då, i den riktiga världen så är det lördag imorgon då, och då är det livesändning, så hänger ni med oss där. Vi kommer köra quiz den här helgen med priser. Två quiz med två priser, jajamän, då får ni hänga med på det helt enkelt. Och sen har vi vlogg på söndag igen. Ja, fantastiskt. Nu tackar vi för att ni kollar på den här videon. Kom ihåg att tumma upp den om ni gillar den. Prenumerera på kanalen och fortsätt hänga med oss. Trevlig helg. Hej då!